med ett, att vi kommer för nära bollen. Så om vi tänker oss att det här är bolllinjen, vi har en studs i golvet, kommer in. Så här, alltså när vi springer bak så kommer vi för nära den här linjen. Kommer in under bollen här, då har vi inte möjlighet att röra kroppen. Då får vi putta ut bollen här. Det andra vanliga misstaget är att vi inte tar oss tillbaks tillräckligt fort för att kunna stå förberedda. Så målet när vi springer bak är att komma på sidan nära glaset så att vi får utstudsen ut framför oss. För att härifrån sen kunna gå ut med sträckt arm och trycka bollen neråt framåt. Så vi måste komma både på utsidan av bollen och även väldigt nära glas för att studsen ska nå ut framför oss. Kommer vi här ute och bollen börjar falla så har vi ingen möjlighet att sträcka hit, utan då blir det att vi får loppa. Det sista eller vanligaste misstaget är ju att man blir liksom lite vårdslös i det här. Att man, det är ju en avvägning att det här slaget och alla attackslag ska vi slå när vi känner att vi faktiskt har kommit rätt till bollen. Så stämmer inte någon av de här två tidigare, att vi har kommit för nära bollen eller att vi inte känner att vi är verkligen bakom bollen här nere, då får man ju avbryta och spela lobb eller något annat mer neutralt slag. Så det är väl de vanligaste misstagen.